Vuoron Pettava Sashirani on varmt välkomna ombord på Finnair och vanvärldsflyg till Helsingfors. Vi vill också välkomna våra Finnair Plus och vanvärldsstamkunder ombord. Jag är chief purser Andy Glasgow och tillsammans med besättningen finns vi till för säkerhet och trivsel. Finnair flugar den här rutten i samarbete med American Airlines, British Airways, Cathay Pacific Airways, Sri Lankan Airlines, Japan Airlines och Vietnam Airlines. Good morning, ladies and gentlemen, and a warm welcome aboard this Finnair and OneWorld flight to Helsinki. We would also like to welcome our Finnair Plus and OneWorld frequent flyers. I'm Chief Purser Andy Glasgow, and together with the crew, we are here for your safety and comfort. Finnair is operating this flight together with American Airlines, British Airways, Cathay Pacific Airways, Sri Lankan Airlines, Japan Airlines, and Vietnam Airlines. We hope you enjoy the flight with us.